Startbilen har satt sig i rörelse. Det är klart för startlopp 10 V75, 6 dagens dubbel 1, V54, V31. FM reklamloppet, klass 2, försök 1 i meeting 2, struken nummer 5, nonstop keri. Vi har 11 ekipage bakom bilen som har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet. De överväger den sjätte V75-avdelningen. Galopp direkt 1, Can Lane. Snabb ut nummer 6, Persimmon Face, som tar ledningen. Följd i rygg av 4, Don't Stop Believing. Först i andra spår nummer 7, Cash Converter. Strax ur den första svängen med nummer 6, Persimmon Face i ledningen. 4, Don't Stop Believing i rygg på ledaren. Framåt först i andra spår, nummer 2, Magic Happens. När vi går ur den första kurvan så är det nummer 2, Magic Happens, som trycker till 500 meter på 13,5. Trycker upp för 6, Persimmon Face. I klar ledning med 2 varv kvar, nummer 2, Magic Happens. Där bakom följer på innerspår 4, Don't Stop Believing i andra spår, 3, Avec Wine. Som två är andra spår 9, Raja Donvern. Diskvalificerad nummer 6, Persimmon Face, Stefan Söderqvist. Tredje utvändigt har 10, Aitoma. Attack i tredje spår nu från 11, Bowling Triple X. Allra sist i andra spår 8, Kahar QC. Näst sist invändigt nummer 7, Cash Converter. Sist på innen 12, Elof Palema. Då trycker nummer 11, Bowling Triple X, till och tar över ledningen. Varvet på kilometertiden 15,5. Med nummer 11, Bowling Triple X i ledningen, som har 1500 meter kvar till mål. I rygg på ledaren 2, Magic Happens. Först i andra spår 3, Avec Wine. Som tvåa i andra spår har vi 9, Raja Donvern. Tredje invändigt för nummer 4, Don't Stop Believing. Attack i tredje spår nu från 8, Kahar QC. Tredje utvändigt 10, Aitoma, sist i andra spår nu nummer 12, Elof Palema. Ledande 11, Bowling Triple X, till 1500 meter på kilometertiden 15,2. Fortsatt via tredje spår, galopperar nu 8, Kahar QC. Utvändigt ledaren 3, Avec Wine. I rygg på ledaren 2, Magic Happens. Andra utvändigt 9, Raja Donvern. Tredje invändigt 4, Don't Stop Believing. Tredje utvändigt 10, Aitoma. Där bakom i andra spår 12, Elof Palema. Så ser det ut när vi strax ska... Diskvalificera nummer 8, Kahar QC, Torbjörn Jansson. Vi går ut på den sista bort till långsidan. Det är 700 meter kvar och dryga längdens ledning för 11, Bowling Triple X. Följd av 2, Magic Happens i rygg. Först i andra spår 3, Avec Wine. Andra utvändigt 9, Raja Donvern. Då provar 10, Aitoma i tredje spår. 2 varv på kilometertiden 15,1. Med i spåren också nummer 7, Cash Converter. Det är längdens ledning in i slutsvängen för 11, Bowling Triple X, följd av 2, Magic Happens. Så ser det ut med 400 meter kvar till mål. Dessa två får nu en lucka till de övriga i vida spårprovar 7, Cash Converter. Nummer 11, Bowling Triple X, leder 2, Magic Happens kommer upp på utsidan här vid upploppets början. Halva längdens ledning för 11, Bowling Triple X, utmanad av 2, Magic Happens. Här kommer nummer 2, Magic Happens, har kopplat grepp på invändiga 11, Bowling Triple X. Det blir mindre än 100 meter kvar och dagens dubbelett kommer att gå till Peter Untersteiner bakom Magic Happens.
Resultat, lopp 10, V75-6, dagens dubbel 1, V54, V31, FM-reklamslopp, klass 2, försök 1 i meeting 2. Här segrade nummer 2 Magic Happens, Peter Untersteiner. Tvåa blev 11 Bowling Triple X, Björn Goop. Trea nummer 7 Cash Converter, Johnny Takter. Ordningsföljd 2, 11, 7. Segrande Magic Happens är uppfödd av Marie Gustafsson och Peter Untersteiner, ägd av stall Boss Easy, tränad och körd av Peter Untersteiner. Så vi gratulerar till sin andra seger här på Åby idag och hälsar kretsen kring Magic Happens hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Reklamslopp vinns av Magic Happens och Peter Untersteiner. Daniel från FM Reklam får gärna förklara vad FM Reklam är för något. Vi är ett eventbolag som håller till på travbanorna och vi jobbar både med arenareklamen och event för företag. Och det är en utmärkt ställe att synas och verka inom. Bra nätverkskanal. Kan man göra vad som helst på en travbana? Ja, det tycker jag. Men det finns ju egentligen ingenting vi inte kan bistå med, utan det handlar om att vi ska ha det trevligt och bra på travet. Finns det något företag som är för stort eller för litet för att ni ska kunna hjälpa dem? Absolut inte, utan vi hjälper till så gott vi kan och skräddarsyr de lösningarna som företagen önskar. Kul att ni är här. Tack så hemskt mycket. Peter Untersteiner, Magic Happens, han ska få ta emot priser här. Han vinner med denna fyraåriga hingst efter Magic Happens som tar sin andra V75-seger för dagen. Det är alltså hästens tredje seger i den sjätte starten. Ja, det kommer vi göra. Grattis. Tacka. Var det inte Magic Happen du hade en liten andel i? Jo, jag äger 20% i hästen. Och jag har ju själv fött upp den, så jag är väldigt stolt uppfödare. Hur ofta händer det? Du är ju inte känd för att äga många hästar. Nej, jag födde upp en häst för 25 år sedan och detta är mina andra då, så det är inte så tätt. Hur tänkte du när du valde hingst? Jag var ju delägare med Magic Happen. Vad, ja. Och jag har gillat de avkommorna. Och visst var markerad efter Magic Happen? Ja. Och V75-segrar? Ja. Faktum är att de alla jag har jobbat med, så de har en gemensam nämnare att de vill jobba. Och det är en bra egenskap. Det kändes som att du gjorde många val i det här loppet. Ja, det är min plan A höll inte alls. Det sprack redan innan bilen släppte, för jag hade ju hoppats få rygg på Johan. Det var ju plan A. Men nu blev det ju helt annorlunda och då får man göra nya beslut. Du valde att prova för ledningen. Hur tänkte du där? 2-6 så vill helst inte ligga utvändigt, så jag hoppades att han skulle släppa, men det ville han inte och så hade jag ju tur att den galopperade. När Björn kom med Bowling Triple X, hur resonerade du där? Ja, jag var lite inne på att svara först, men sen såg jag vem som kom och att det var en bra häst och då vet jag ju att man får ju fritt här om den håller till 200 kvar. Hur var känslan 200 kvar då? Ja, det var härligt, för jag hade kräm kvar i han och han är så lätt och härligt steg och han liksom spänstade upploppet ner, så jag hann riktigt att mysa. Ska den här hästen möta de bästa fyrhjulingarna i år? Bara 6 starter redan vunnit V75. Ja, det ser lovande ut, för vi har tagit det väldigt lugnt med. Han har haft lite problem med sin hals och teamet. Och eftersom jag själv är delägare också, så trycks det inte på så mycket. Så jag tänkte jag skulle ha han länge och ha roligt med honom, för det ser lovande ut. Är det en sprintermästarvinnare? Är det en vinnare utan kungapokalen eller derbyt? Det är ju 3 olika distanser. Ja, det är i så fall derbyt. Det provar vi i distansen idag, det klarar han ju bra, för han är ju så orutinerad, så kungapokalen ska vi inte prova ens, för vi får spänna bågen lite efterhand. Grattis detta. Tack. Peter Untersteiner vinner FM Reklams lopp med Magic Happens, en häst han har fött upp ihop med sin sambo Marie Gustafsson, och han alltså är med och äger hästens skötare, heter Hanna, och gör ett strålande jobb.
Segre Flering, lopp 10, V75-6. FM reklamslopp, klass 2, försök 1 i meeting 2. Peter Untersteiner och Magic Happens. We were staying in Paris.